Hej. Det går. Jag vet inte vad jag ska säga, hur det går för mig. Om jag säger idag så har jag faktiskt skällt ut psykiatrin. Jag har inte gått runt till folk och hackat på dem, utan jag har suttit med chefen och klagat på att jag inte fått någon hjälp och att jag... Jag har bara klagat. Och jag har fått då positiv respons från chefen, så jag hoppas jag får få hjälp. Men det har gått upp och ner för mig humörmässigt de sista, de senaste veckorna. När det gäller mitt mående. Det har egentligen inte så mycket. Det beror inte största delen på bipolaritet eller Asperger. Det beror på saker och ting som vem som helst kan bli ledsen eller arg för. Jag försökte uttrycka mig så gott jag kunde. Jag vet att om jag inte hade medicinerna så skulle jag ha gråtit typ dygnet runt. Och däremellan liksom varit helt röd i ansiktet och bara... Nu ska ni lyssna på mig! Men folk vet att jag är ledsen och stressad och arg, besviken och sådär. Tyvärr så har det gått ett x antal år och tyvärr så måste jag bryta ihop för att folk ska förstå att jag behöver hjälp. Just nu är min ekonomi i botten. Jag har inte aktivitetsersättning längre. Jag får in då... Hur ska jag säga? Jag har aktivitetsersättning. Och då får jag inte heller något bostadstillägg. Så jag har gått till socialen. Så försökt förklara hur läget är. Och så har jag gått till Arbetsförmedlingen och förklarat läget där. Och så sen då har jag då hoppat mellan Arbetsförmedlingen, psykiatrin och socialen de senaste veckorna. Och egentligen så skulle ju mitt personliga ombud hjälpa mig med det här. Men han har ju semester. Så att han kommer tillbaka då nästa vecka. Men ändå som att, liksom jag sökte liksom hjälp från personligt ombud för det här liksom. Och så gattade jag allting själv. Och jag är så trött. Jag är så trött och jag är så utmattad liksom. Och folk förstår inte det liksom. Folk förstår inte att jag springer runt om dagarna liksom och försöker hålla koll på allting. Och jag menar, jag har en stor jäkla bunt, alltså tjock bunt papper liksom. Jag ska ta till socialen imorgon och lämna fram. Och min dator har varit knas och nu... Allting bara så här strul. Och min lägenhet ser för jävlig ut. Jag har inte brytt mig ett piss om min lägenhet. Och jag får se, jag hoppas innerligt att det går vägen. Så att, för jag har tittat på en lägenhet idag, en trea. Och den är jättefin och den är billigare än den lägenheten jag har idag. En tvåa. Och jag kan se den lägenheten från mitt sovrumsfönster, så det är inte så långt ifrån centrum om jag säger så. Men det är högre upp. Så jag behöver inte lyssna på all trafik mer än nödvändigt liksom. Jag vet inte vad jag vill säga. Jag är bara arg. Det är jag.
Samtidigt så börjar jag känna att det avtar. För jag vet att nu har jag gjort mitt bästa. Imorgon är sista liksom anhalten och så efter det ska jag ta helg för att hem. Hem till mamma och pappans säng. Yes. Och nu ska vi se här, det är juli månad. Tiden går så jäkla fort liksom. Jag kan inte fatta det. Jag har inte gjort det jag tänkte göra min förra året, eller som jag har planerat att göra, har inte hunnit göra än. Jätteknasigt. Ni får vänta lite grann. Jag ska hämta en grej. Kommentera inte min fina rumpa. En till grej som jag kan ta upp alldeles strax är att jag faktiskt har äntligen tagit mig i akt att söka läkare om hypotireos, alltså struma och ämnesomsättningen och svullnade mager och fötter. Och han har förklarat för mig lite grann vad det är och betyder och hur pillerna påverkar mig och sådär. Och det han har då kommit fram till, för att han var den första personen som verkligen kände på ja, den här saken i halsen. Och han sa det att jag har en struma, en liten struma, men som är godartad. Så att då vet jag det liksom. Men pillerna gör ju så att det påverkas, och därför jag äter de här vaccinet. Och så sen då har jag också fått reda på att jag har pollen och ja, pälsdjursallergi. Så det är därför jag har sån problem med näsan ibland. Så jag har tagit piller ett antal veckor och det har blivit bättre. Men sen då har jag har slut pengar, så pillerna tar slut. Men jag har även spray. Men jag har inte tordes använda den, för det är biverkningar och jag vill gärna ha någon med mig så att de ser till att jag är okej. Och det med magen och svullnader och fötter och hur kroppen påverkas och kost och sånt där, har jag fått en premiss till en annan läkare. Så då väntar jag på en tid där. Så det känns bra liksom. Det känns bra, det känns som att men då har jag gjort det liksom. Och så för socialen ska jag försöka då hitta eller få nya glas till bågarna. Så försöker jag fixa så att jag kan laga mina tänder och listan går bara mer och mer och mer. Och så söker jag då bidrag för möbler, för vissa möbler. Så ni förstår liksom, jäklar vad mycket att göra jag har. Så glad att det är snart slut. Men i alla fall så har jag lista på saker och ting att göra gjort. Tre blad med både fram- och baksida på vad jag ska handla och vad jag ska göra och sälja och olika instanser jag ska göra med dem. Det är jäkla rörigt att bo i Sverige
Nu säger jag bara det för att jag är bara Sverige. Bor i Sverige, vara arbetslös, aktiv arbetssökande. Och har psykisk störning. Men nu har jag i alla fall äntligen fått bekräftat från läkare och från Försäkringskassan att jag är fullt frisk för att kunna arbeta. Synd dock att jag inte får något bidrag fram tills att jag har ett arbete. Men nu får jag hoppas att socialen hjälper med mig med imorgon och framöver. Åh, gud. Ni får ursäkta mig om jag har babblat på mycket om det här med Arbetsförmedlingen och mig och mitt mående när det gäller det. Men det är mest för min del. Är det. Så hoppas jag att ni... inte har det så här liksom. Och ni som har det så här så hoppas jag att ni är lika starka eller starkare som jag. Eller än jag. Så att... Jag har möte imorgon. Det ska jag göra. Och sen så ska jag försöka fixa till datan ordentligt så jag kan börja redigera filmer igen. Och städa min lägenhet. För min mamma kommer att hämta mig i övermorgon. Fredag. Egentligen så är det torsdag, så det blir typ imorgon. Det är mitt i natten här. Jag ska gå och lägga mig strax. Jag vet inte om ni har sett det, men förra sommaren så bloggade jag ganska mycket. Det var en hel del filmer också som jag hade tagit bort från YouTube och också inte svarat själv för att jag babblade på en massa, vilket jag nu också. Men jag hade så jag var väldigt ensam. Jag hade ingen att prata med, jag hade ingen som kunde stödja mig när det gäller typ någonting. Och vissa dagar så mådde jag liksom pyton. Och jag försökte liksom ringa folk och säga hjälp mig eller något sånt där, men de ville inte. De slussade bara runt mig liksom tills de kom underfund med att jag egentligen inte ville ha den hjälpen liksom som de kunde erbjuda, vilket var kontakt och prata. Så en kontakt har jag nu från både föräldrar och pojkvän liksom, så att den biten behöver jag inte. Men som nu till exempel, min lägenhet ser för jävligt ut, och just den här biten att man orkar inte liksom. Man orkar inte hela tiden. Speciellt inte om man har Asperger eller autism. Har man liksom jobbat så hårt som jag har gjort de senaste veckorna, senaste halvåret liksom, och så sen då känner jag bara, men jag vet att på sommaren så mår jag kass liksom, jag påverkas av värmen, jag påverkas av trauman liksom. Jag försöker förklara det för dem, jag försöker göra det i god tid, men det är som att alla har semester. Ja, men du ska inte överanstränga dig, du ska ta det lugnt, du ska njuta av sommaren. Men jag kan inte det. Sommaren är inte den årstiden som jag kan
ta det lugnt och njuta liksom. Hjälp mig istället. Men det har inte jag fått. Jag har fått erbjudande till en lösning. Så får jag se hur det går. Jag får se hur det går. Men som jag sa till hon chefen på psykiatrin, det är så svårt att förklara för folk. Och speciellt socialen liksom. För att få hjälp så måste man bevilja det. Och för att det ska beviljas och de ska bedöma det då som att jag behöver den hjälpen liksom. För vi med Asperger och autism, det behövs inte mycket hjälp liksom. Det är väldigt uppskattat och det hjälper väldigt mycket och det gör väldigt mycket. Och vi... Folk kan anse att man behöver inte hjälp liksom. Det här klassas inte som hjälp. Ni kanske förstår, min hjärna är typ väck liksom. Det är så svårt för mig att vara den här mittemellan liksom. Jag är varken jättesjuk och inte heller jättefrisk. Jag menar, jag kommer aldrig vara frisk, men jag kan vara så frisk jag kan bli. Men samtidigt så behöver jag hjälp ibland. Och det är en sån hjälp som kanske inte blir beviljad för att det anses inte vara klassificerad som viktig hjälp liksom. Eller svåra uppgifter. Eller att... Att ha kontakt med så många kontaktpersoner och instanser för diverse liksom. För jag måste uttrycka mig att när jag far till Arbetsförmedlingen så ska jag vara en attraktiv arbetare liksom. Jag ska kunna allting, jag ska kunna liksom prestera, jag ska ha massa egenskaper, jag ska se bra ut. Nej, men... Så att... Och... När det gäller grönt kort till exempel och söka via psykiatrin eller LSS för det, så måste jag typ vara på ett hem eller måste vara jättesjuk. Men jag är fattig. Jag har de här diagnoserna liksom. Men jag är fattig. Jag vill, såklart jag vill ha ett jobb, det jag strävar efter. Jag vill ha ett jobb, jag vill ha pengar, jag vill kunna klara mig själv. Jag skulle vilja kunna gå till tandläkaren, eller till läkaren, eller till frisören, och till optiken, och till apoteket, och till alla de här grejerna liksom, som alla tar för givet att alla kan. Det kan inte jag. Jag vill gå dit och kunna betala ur egen liksom ficka, pengar som jag har tjänat själv. Men jag kan inte det, för jag har inget arbete. Jag har inte kunnat... Jag har inte kommit så långt än. Så jag hoppas på det imorgon på möte att jag... få en framtid, men få pengar så jag klarar mig månaderna framöver och lite möbler. Sen om vad det händer med tandläkaren och mina glasögon, det får jag se. Jag prioriterar inte det, bara få liksom mat och hyra så är jag nöjd. Men jag tänker ta helg och sova.
Så njut av sommaren. Njut att du har ett jobb. Ni som inte har ett jobb. Häng in där. Godnatt.